man är snäll och bra. Din honungslena röst får en att bli så himla glad. P3 är kanalen med ditt underbara prat. Du är verkligen en underbar krabat. Du debuterade med programmet Brors rapport, som var lika bra som en god gammal whiskysort. Du kommer ifrån staden Kristinehamn. Henrik Torehammar, det är ditt namn. Namn.